ska vara ärlig så vet jag inte. Det känns som att vi gör inte vårat jobb som vi har kommit överens om på hemmaplan, utan vi tar det som, jag tycker vi tar det lite för enkelt och det straffar oss. Vi måste spela samma spel varje dag om vi ska vara duktiga, helt enkelt. Och det gör vi inte. Jag snackade med er coach Carl-Johan Klint förra veckan. Han berättade att det här är någonting ni pratar om. När ni pratar om det, vad är det ni snackar om då? Alltså vi pratar om att vi ska spela samma spel. Spelar ingen roll vart vi spelar. Om det är hemma, borta. Alltså det ska vara en ram som vi alltid ska följa. Och jag vet inte. Det är svårt att sätta ord på det. Vad som gör. Jag menar, det är bara kolla idag. Vi har 8 utvisningsminuter. Bara i första, om det är hela matchen över här. Då tror jag 1 eller 2 mål i powerplay. Och det straffar oss. De är duktiga när de får överläge. Har matchen då 5-4 svänger tillställningen och ni tar ju ledningen när ni får ju en drömstart. Känner du att ni hade behövt liksom gå på ledningen där de kvitterade ganska så kort efter? Känner du att ni liksom hade behövt rida på den ledningen? Jag tycker när vi tar ledningen helt enkelt, så tycker jag vi ska kunna spela på den lite bättre än vad vi gör. Vi surrar i båset vad vi ska göra, men ja, det är små marginaler och vi får inte ut en puck. De får ett längre anfall, de gör mål på det och sen är kvitterat och sen gör mål ganska snabbt efter också. Tyvärr. I andra perioden så åkte du på en smäll. Det såg ganska så otänkt ut. Vad hände? Nej, jag backcheckade och så såg jag inte killen som står i vägen och råkade åka in i hans rumpa med mitt lår. Och ja, det var bara att linda en stund och sen var jag ute och köra igen. Ja, det var ju inte värre än att du kom ut och kvitterade i en tredje period. Sen gjorde Elias Lindskog 4-3. Då trodde jag att ni skulle ta det här. Ja, små marginaler som jag säger. Men vi lyckas inte spela på en ledning den här gången. Från en besviken Simon Brandvall i Sollentuna till en förmodligen ganska glad Erik Jakobsson i Wings. Ni vinner till slut med 5-4, men det var en riktig... Det var svängig tillställning där. Ja, alltså Sollentuna kör ju verkligen mycket, mycket rakt spel. Det går mycket dump. Det ryktades som att de i tredje hade ritat upp ett stort kryss i mittzonen. Inga pass, bara dump. Så det blir svårt att spela hockey så att säga. Det blir mycket kamp och långa åkningar. Det var en krigarinsats idag. Men skulle du säga att det är ett spel eller ett motstånd som passar er? Ja, har man kollat tillbaks i grundserien där, så vi har ju bara tagit 2 poäng mot de här på 3 möten, så att jag vet inte riktigt om det passar oss. Det var skönt med 3 poäng idag i alla fall, oavsett. Jag tycker att Sollentuna kommer ut bäst och jag tycker också att de tar rättvis ledning med 1-0. Men sen efter när ni har kvitterat så är det ni som tar över. Hur ser du på er till exempel i er första period? Ja, alltså jag tycker de liksom håller sig till sin gameplan ganska bra hela matchen. Liksom. De går. Första perioden tycker jag väl de sätter fantastiskt bra tryck på oss. Vi har svårt att komma ut i zon. Dock så tycker jag inte att de kommer till några speciellt farliga lägen. Det är våra misstag. Liksom. Jag skulle aldrig säga att vi har kontroll över matchen, utan det är svårt att ha en sån här match när det går och svänger så jävla mycket. Liksom. Jag kommer inte ihåg så mycket från första, om jag ska vara ärlig. Men ditt mål kommer ändå. Du ser till så att ni tar ledning, men kan du berätta lite om det? Ja, alltså jag är ju liksom en krigare, så det var bara efter teke gå in framför kassen där och knipa åt sig returen och slå in den. Liksom. Det var inga skills eller någonting, men alla mål kan inte vara skicklighet, utan det krävs lite jävla namma också. Så att det var skönt. Skönt också att ta revansch från förlusten hemma där ni förlorade med 5-2. Absolut. Jag var inte riktigt... Jo, kanske. Ja. Jo, absolut. Det är som sagt, vi har ju bara tagit 2 poäng innan mot de här. Så att, och vi tycker att vi är bättre laget skicklighetsmässigt. Så att, det är alltid skönt att vinna sådana matcher. Nu kliver ni upp på andra plats. Samtidigt så spör ju Enköping Strömsbro borta med 4-2. Det innebär ni 2 poäng bakom Strömsbro nu. Hur ser du på fortsättningen?
Nej, det är bara att fortsätta köra. Det är många lag som har samma spelsätt som Sollentuna här, så att det gäller att ha hjärtat på rätt plats här och kriga på. Vi har lite sjukdomar här, men folk kommer tillbaks här, så att det är bara att kriga. Det är tajta matcher, eller det är tajt mellan matcherna, så att det finns ingen tid att fundera liksom.